Så att Anders Thoresson kommer att prata på svenska. But I have a guest who is American and I want him to know that after this, this is a panel, then we go back to English. Så varsågod Anders. Tack så mycket. Jag ska alltså prata om två kapitel. Jag ska prata om ett kapitel som jag har skrivit i årets upplaga av Svenskarna och internet, den stora enkätundersökningen som Internetstiftelsen gör varje år. Det är ett kapitel som handlar om ungas digitala kompetens. Och jag har försökt mappa in de frågorna som elever från mellanstadiet och uppåt har fått i de fyra digitala kompetenser som Skolverket lyfter fram i kommentarmaterialet till den nya läroplanen, för att se när det gäller de här fyra digitala kompetenserna, vad kan ungdomarna redan idag och vad kommer de behöva er hjälp med att faktiskt lära sig? Vi kommer också se här när jag pratar. Jag har fått lite skohorn, för att det är ju inte vattentäta skott mellan de här. Så att vissa saker kanske ni tycker borde ha legat under en annan sak, en annan rubrik, en annan digital kompetens. Men det är också en del av det här arbetet. Jag är journalist egentligen och jag brukar inte få ställa ledande frågor, men jag passar på att göra det här eftersom jag nu inte ska intervjua er. Hur viktigt är internet för svenska barn och ungdomar? Jätteviktigt, det är rätt svar. Tack så mycket. Det är faktiskt så att på en skala från 1 till 5, där 5 är mycket viktigt, så är det så att på mellanstadiet så svarar 28% att internet är mycket viktigt för dem i privatlivet. 20% säger att det är mycket viktigt i skolarbetet. Men redan på mellanstadiet, redan på högstadiet så är internet viktigare för dem i skolan än i privatlivet. Då svarar 41% att internet är mycket viktigt i skolan och 35% svarar att det är mycket viktigt i privatlivet. Och slutligen på gymnasiet så är det 59% som säger att det är mycket viktigt i skolarbetet och 53% som säger att det är mycket viktigt i privatlivet. Så att nätet är jätteviktigt för dem. Men faktiskt, jag blir förvånad att de tycker att det är viktigare i skolan än på fritiden. Den första aspekten som vi ska titta på, jag kommer ta dem här i en liten annan ordning än vad Skolverket listar om det. Det är för att jag vill lämna er med en ganska stor och viktig fråga på slutet. Men den första aspekten som vi tittar på är den här att kunna använda och förstå digitala verktyg och medier. Och en av de frågorna som har ställts i årets upplag av Svenskarna och internet, det handlar om integritetsinställningarna på sociala medier och huruvida man känner att man vet hur man ska göra för att kunna styra vem som får se de bilderna, de statusuppdateringarna som jag publicerar på sociala medier. Och när man tittar på svaren på den här frågan så finns det en ganska intressant trend. För att normalt sett i enkäten så ser man att ju äldre eleverna är som har svarat på frågorna, desto större självförtroende har de, desto fler är det som bedömer att de faktiskt är duktiga på att göra det här som det har frågats om. Men när det gäller integritetsinställningarna så är det faktiskt tvärtom. Att ju äldre man blir, desto mindre andel är det som säger, som instämmer helt i det här påståendet om att de vet hur man ska göra. På högstadiet är självförtroendet som allra bäst. Där är 70% som helt och hållet instämmer i det här påståendet. Medan på gymnasiet så är det bara ungefär var hälften, 54%. Som är helt säkra på hur de ska göra. Och det här har vi som jag har jobbat med analysen av årets enkät funderat lite grann på. Och det finns inga följdfrågor rakt upp och ner som man kan dra några slutsatser utav. Men det man kan se är att den här nedgången i självförtroende ökar med användningen av Facebook. Och kanske är det här någonstans som svaret ligger. Därför att de sociala medier som är stora på mellanstadiet och på högstadiet, det är Musical.ly, det är Instagram, det är Snapchat och det är ett antal tjänster där de personliga integritetsinställningarna är ganska lätta att göra. Man har antingen ett offentligt konto eller så har man ett privat konto. Och därmed kan man styra vem som får se. Om du har ett privat konto, det är de som följer dig och inga andra. Ju äldre man blir, desto fler är det som använder Facebook. Och antagligen är det då helt enkelt så att det blir fler i bekantskapskretsen eller till och med en själv som har råkat lagda upp en bild med en annan integritetsinställning än vad man faktiskt hade tänkt att det skulle vara. Och fler har sett den här bilden eller den här statusuppdateringen än vad som man hade tänkt.
En annan aspekt utav att kunna använda och förstå de här digitala medierna, det är ju att lite grann forma dem efter sina egna behov och premisser. Och ett exempel på det är ju möjligheten att göra en webbplats reklamfri, även om det finns annonser där egentligen. Med hjälp av de här typen av program som kallas för annonsblockerare, som man antingen installerar i sin mobiltelefon eller som ett tillägg till sin webbläsare, och som gör att webbläsaren inte laddar ner annonserna utan bara visar en vit yta där annonsen skulle ha varit. Det här är inte bara ett sätt att få slippa se reklam, utan det här är också ett sätt att skydda sin personliga integritet. Därför att de här annonserna som visas på nätet hjälper också till i väldigt stor utsträckning att samla in data om användaren. Så att det här är inte bara ett sätt att slippa se någonting, utan det är också ett sätt att kontrollera vad som lämnas ifrån en eller vad som inte lämnas ifrån en. Om det finns sådana aspekter med i det här, det har inte frågats om i år, men det är någonting som jag tycker är intressant att gå vidare på. Det man däremot kan se är att det är dubbelt som vanligt att killar använder annonsblockerare som tjejer. Bland mellanstadiet upp till gymnasiet så är det 41% av killarna som använder annonsblockerare, 21% av tjejerna. Nästa digitala kompetens är att ha ett kritiskt och ansvarsfullt förhållningssätt. Och här kommer bland annat källkritiken in. Och då är inte bara den här källkritiken som är liksom i den bemärkelsen som vi tänker på källkritik, och som jag fick lära mig när jag pluggade på Journalisthögskolan i Göteborg i slutet på 90-talet. Vem som säger någonting och varför och så vidare. Utan med internet så kommer ju också en källkritik mot de tekniska plattformarna i sig, i och med personanpassningen som sker på nätet hela tiden. Att vi får inte se samma saker, även om vi googlar på samma termer och så vidare. Här kan man säga att eleverna tycker att det är lätt att hitta bra sökord. De tycker själva, och här finns då den här ökande kompetensen med ökande ålder, att ju äldre du är, desto lättare tycker du att det är att hitta bra sökord. Men man kan fundera på vad innebär det att de svarar så på den här frågan. Det har inte ställt några följdfrågor här, men det finns andra rapporter, bland annat siffror från Statens medieråd och rapporter som Skolverket har publicerat, som visar att nätets sökmotorer för unga är något helt transparent. Man är inte medveten om riktigt att man använder en internettjänst överhuvudtaget. Att det finns kod och algoritmer som faktiskt väljer ut vad som ska visas. Det som är intressant här, det är att Medierådets rapport visar också att de barnen som upplever att de är duktiga på källkritik, de har också ett beteende på nätet som liksom spiller över i vad de faktiskt gör. Att de som säger sig vara duktiga på källkritik, de gör ofta en andra sökning ifall de får konstiga sökresultat. De ifrågasätter material på ett helt annat sätt. Och då är det i Svenskan och internet intressant att se hur viktig skolan faktiskt är när det gäller utbildning och information kring digital källkritik. Av alla eleverna i åldrarna 11-19 år så är det 75% som säger att de har fått utbildning i källkritik på nätet. Och 95% av de som har fått det har fått det i skolan. Så det visar att ska man nå de här sista 25% så är det skolan, lärarna, er som de här eleverna behöver för att bli kritiska internetanvändare. Och här är det också då kopplat till det som jag sa på föregående bild. Det här med algoritmernas inverkan, det är ju någonting som kommer in i läroplanen, i kursplanen från högstadiet, där man ska diskutera hur information i digitala medier kan styras med bakomliggande programmering. Vilket är precis vad personanpassningen på sociala medier som Facebook, i sökmotorer och så vidare handlar om. Den näst sista digitala kompetensen, det är att kunna lösa problem och omsätta idéer i handling.
Och en aspekt utav det, det är ju möjligheten att bli en producent. Att inte bara vara en passiv användare utav tekniken, utan kunna använda datorn för att skapa någonting som svarar mot de behoven som jag själv har. I enkäten i år så har det frågats om man har använt Scratch eller använder Scratch. Och eftersom det är ett verktyg som vi har hört här och som jag vet att många av er jobbar med i skolan, så är det intressant att få reda på hur många det faktiskt är som har jobbat med Scratch. 87% har aldrig gjort det. Flest är det på mellanstadiet, vilket kanske inte är så konstigt, för att det på något sätt så är det där man börjar. Där är det en utav fem som har provat på att programmera med Scratch. Det här är enkäten är ställd höst. Frågan är ställda i våras, tror jag. Nu fick jag januari-februari 2017, så att det är färska siffror. Det som är intressant här är att det finns en tydlig könsskillnad. Där det är 93% utav tjejerna som aldrig har testat. På mellanstadiet är det 86% utav tjejerna som aldrig testat överhuvudtaget att använda Scratch. Motsvarande siffra är 82% utav killarna totalt och 76% på mellanstadiet. Och det här kopplar ju bland annat till vad vi har hört på keynotesen i morse om den här vikten utav att ha en så diversifierad programmerarkår som möjligt. Därför att man kommer bygga tjänster som passar de egna behoven, man har sitt eget mindset och så vidare. Och därför är det otroligt viktigt med skolans uppdrag att verka utjämnande här mellan olika barns möjligheter och som de har med sig hemifrån. Så att så många som möjligt faktiskt får en insikt i det här. YouTube är den tjänst som är störst av alla i de här åldrarna. I skolåldern så är alla som har svarat på enkäten YouTube-användare. Bland 12-15-åringarna så är det 86% av eleverna som använder YouTube varje dag. Men det är väldigt få som producerar eget material. En av 10 lägger upp egna filmer på YouTube. Tittar man på hur det ser ut med bloggar så är det inte lika stort. 40% läser bloggar. 95% bloggar aldrig. Vilket innebär att eleverna har valt att använda lättanvända sociala medietjänster där man inte har samma möjligheter kanske att uttrycka sig lika långt, lika omfattande som man har i en blogg eller på YouTube. Trösklarna där är lättare, lägre för att komma igång. Och det här tycker jag också är intressant att reflektera över och fundera på vad man kan göra för att öppna upp för de här barnen som är YouTube-användare och som är bloggläsare i stor utsträckning, att själva våga ta klivet och använda de här plattformarna för att publicera sig själva där. Och inte vara de här passiva konsumenterna. Och så den sista frågan då som Skolverket lägger först, som handlar om att förstå digitaliseringens påverkan på samhället. Och där en viktig frågeställning i det här, det är att fundera på vem är det som skriver programkoden som styr hur de tjänsterna, hur de produkterna jag använder fungerar. 74% av svenskarna använder Facebook. 53% gör det dagligen och allra störst är det i åldersgruppen 16-25 år. Samtidigt så finns det tecken på att Facebook vill växa i de yngre åldrarna. De har nyligen köpt rättigheterna till norska succéserien Skam. För att på något sätt göra någonting med den på sin egen plattform. Men det här är ju liksom hela den här diskussionen som vi i vuxenvärlden
för väldigt mycket just nu kring fake news och allting som hör kring filterbubblor och så vidare. Men det påverkar ju eleverna i stor utsträckning också. Vad betyder det att den här makten ligger i händerna på ett amerikanskt bolag? Och drar man ut det här ännu längre så kommer det fråga som era elever kommer behöva vara med att fatta beslut om. Hur ska den här tekniken regleras till exempel? Inte bara de sociala medierna utan överhuvudtaget. Nästa vår, den 25 maj tror jag det, så träder den nya dataskyddsförordningen i EU, GDPR, i kraft. Som är ett sätt att försöka hitta en balans mellan den personliga integriteten och vad man faktiskt kan göra med använda data. Men här är det ju jätteviktigt att se till att den här balansen blir rätt. Så att det inte är så att man begränsar möjligheterna för mycket. Och därmed lagstiftar bort möjligheterna att göra positiva saker med data som samlas in. Och det här är ju saker som man, även om du inte är med och programmerar de här systemen, även om du inte är med och skriver koden, så behöver du ha en förståelse för vad är data, vad är algoritmer, allt det som Katie O'Neill pratade om i morse. Därför att har du inte förståelse för vad det här handlar om, då har du inte möjlighet att leva upp till den här digitala kompetensen som Skolverket listar först. Att förstå digitaliseringens påverkan på samhället. Jag ska avsluta med att ställa en fråga till er. Digital delaktighet har både vuxna och barn och ungdomar fått svara på i årets upplaga av Svenskan och internet. Hur delaktiga känner ni er i informationssamhället? 72% av de vuxna, 18 år och äldre, svarar att de helt eller till stor del känner sig delaktiga i informationssamhället. Hur många gymnasieelever på svenska gymnasier svarar helt eller till stor del på samma fråga? Känner du dig delaktig i informationssamhället? Några gissningar? Lägre. 60% svarar på det här sättet. Det här tycker jag är jättefascinerande. Inte minst sett i ljuset utav diskussioner om digital natives, digitala införingar som kan tekniken, som vet hur tekniken fungerar och så vidare. Ja, det kanske de gör. Men de känner sig inte delaktiga i informationssamhället. Och det tycker jag är kanske en jättestor övergripande fråga som vi som vuxna, oavsett om vi är lärare, journalister eller någonting annat, faktiskt har att fundera på. Hur kan vi tillsammans se till att den andra pajen här växer och växer rejält i storlek? För vi kan ju inte ha ett samhälle där det är 60% som till stor del känner sig delaktiga i det digitala informationssamhället. För det digitala informationssamhället, det kommer ju vara allting. Det är det nästan redan idag, kommer definitivt vara det framöver. Så att där har vi en jätteviktig fråga att fundera på och hitta ett svar på tillsammans, skulle jag vilja säga. Siffror och mina två kapitel och hela resten av Svenskan och internet finns på den här webbdomänen. Tack för mig. Nu kommer du inte riktigt undan så lätt. Mm. Okay. Alltså, när du ställer en sån svår fråga till publiken... Mm. Och så säger du, hur ska vi göra? Mm. Då måste man ju också fråga, vad menar du med att vara digitalt delaktig? Ja, frågan är ju bara ställd rakt upp och ner. Ja, så. Jo, men du sa, vi behöver jobba mer med det. Vad skulle du lägga in i det med Max? Ja, för mig, det är väl det som vi ska prata lite grann om i den efterföljande paneldebatten nu. Men för mig handlar det i väldigt, väldigt stor utsträckning om de demokratiska aspekterna utav hur tekniken används. Mm. Alltså det här att förstå vad algoritmer är, förstå vad personanpassning är, ha möjlighet. Jag stod här förra året och pratade om hur forskare på Microsoft till exempel hittar sätt att förutspå cancer genom att analysera söktrender på Bing. Och det här är ju ett sånt där typexempel där den personliga integriteten kommer behöva vägas mot samhällsnytta och individuell nytta. Men det handlar ju också om... Alltså det är ju de stora frågorna, men i väldigt stor utsträckning så handlar det ju här också om
personlig förmåga. Mm. Att kunna använda Facebook och känna sig trygg med att det jag laddar upp, det är bara de som jag har tänkt ska få se det som jag laddar upp och ingen annan. För annars så blir det ju en osäkerhet, man känner sig otrygg när man använder de här tjänsterna. Det handlar om att kunna söka rätt, att kunna jobba effektivt med digitala verktyg så att det finns en... Ett helt skop. Ja. Tack. Tack. Du ska stanna kvar. Mm.